beautiful. God morgon! Nej, men jag har nyss ätit frukost och nu ska man till jobbet. Nu kör vi! Hej! Jaha, du tänker hoppa ner på den här sidan, ja. Och sitter och väntar tills de en kommer, för jag har ju inga nycklar. Så då får jag vänta tills en kommer. Och där har vi Coop. Tjena Coop. Coop, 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 Coop. Nu har man slutat för dagen. Och jag trodde att jag skulle jobba nu i helgen, men nej. Det är nästa helg. Men nu ska jag hem i alla fall. Det är svettigt som fan. Plus svettiga kläder. Svarta kläder. Ställe att vara på. Nu är man hemma. Och klockan är 14:33. Ja, de hör dig också. Ja, men du är för god tjej. Är för varm. Lilla gumman. Ja, och sen kollar man på solsidan. Hej tjejen. Hej. Hej. Är det varmt? Är det varmt? Alltså du är för god. Är det varmt tjejen? Mm. Det är varmt, gumman. Är det varmt? Ja. Det är varmt. Ja. Det är varmt. Oj! Är det varmt, tjejen? Nu ska vi måla. Nu ska vi måla. Måla, måla. Och klockan är 11:36. Och jag skulle egentligen ha målat igår. Men nej. För att det var så alltså jag var så himla trött när jag kom hem från jobbet igår. Och det är lördag idag. Ja. Så det kommer bli idag istället. Så häng med!
Nu har man gjort klart som ni såg och jag har bytt kläder. Nu har jag sån här. Ja, och nu och nu ska man skruva här på trallen. Så häng med. Men innan, nyttigt, dricka vatten. Vatten! Såg så vart jag klar med själva trallen. För det var lite så här skruvar som fattades. Eller lite, ja, typ. Att det fattades skruvar på vissa plankor. Så nu har man gjort det. Och nu sitter man här ute och tar det lugnt. Och gungar. Gungele, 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 gung. Nej. Nu sitter man här och äter nudlar, typ så här lunchaktig, brunchaktig. Nej, det är inte alls brunch. Vad fan heter det? Ja, klockan är 15:39 plus jag kollar på The Swedish Family. Jag älskar deras kanal. Ja, så jag håller på att kolla på deras video. Oh, rakt ut i poolen! Oh, det här är verkligen... Så, ja. Och sen har jag tagit 2 mackor som jag har ätit upp. För jag var jättehungrig efter jag hade städat, eller städat va? Efter jag hade skruvat. Så tog jag jättelugnt. Nej, men jag tog jättelugnt då. Efter jag hade skruvat. Sen var jag jättehungrig. Så jag bara, nej, jag måste äta. Så då gjorde jag det där. Nu har man ätit klart och nu tänkte jag rekommendera 2 youtubers. En är en hel familj som heter familjen Åkerstrand. Och deras kanal är så jäkla bra. Jag lovar, de gör sjukt bra videos. Så in på dem och prenumerera på dem. Mikael Elvik. Säger man så? Ursäkta för att jag säger fel. Men din kanal är sjukt, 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 sjukt grym. Och jag kommer länka deras kanaler här nere. Och där uppe. Så japp. Jappadoo, jappadoo. Och sen har jag
Och just det, glöm inte ställa frågor till mig på Instagram också. Här kan ni ställa frågor till mig på Instagram. För jag har fortfarande så här där man kan ställa frågor till mig. Fram tills... Jag tror att den kommer avslutas den 12 juni. Jo, den 12 juni så kommer den avslutas. Spela in den videon. Så ni har fram tills den 12 på er att ställa en massa frågor till mig på Instagram. Eller så kan ni ställa frågor här i själva kommentarsfältet. Så ja. Och nu tänker jag nog avsluta vloggen här. Tror jag. Om jag inte kommer på någonting mer lite längre fram. Nu tänker jag avsluta den här vloggen. Och jag hoppas ni tyckte om den här vloggen. Jag tyckte om den här vloggen. Även om det var lite hoppigt. Kanske. Jag vet inte riktigt vad ni tycker. Men ja, och jag måste prata väldigt fort. För att batteriet håller på och dör. Så jag kommer avsluta vloggen här. Som jag sa. Och glöm inte gilla, prenumerera, kommentera, så hörs vi i nästa vlogg, video, challenge, vad det nu kan vara. Och ta hand om varandra, för det är sjukt viktigt. Och sen undrar jag en sak, kan vi nå 20 likes på den här videon? Så hörs vi i nästa video.